Hej och välkommen till Historiefiskarna med mig, Henrik Jakobsson. Idag ska vi fiska med utrustning från 1920-talet. Det är ett årtionde där spinnfisket på allvar kom till Sverige. Spöna vi kommer använda är ett stålspö av amerikansk modell, tillverkat i Detroit av Wonderrod. Det var ju under detta årtionde som stålspöna började säljas i Sverige och bli mer vanligt förekommande. Det andra spöet är ett vanligt split cane spö. Lite styvare. Stålspöet känns mer som ett glasfiberspö nästan i känslan, så mer helaktion. Ska bli intressant. Har knappt fiskat med varken stålspö eller split cane, så att det kommer bli kul. Rullarna vi ska använda idag är tillverkade av Meiselbach i USA. De är tillverkade lite innan 1920. Jag skulle tippa på att dessa två är tillverkade runt 1915 ungefär. Och är väldigt moderna för sin tid. Då många rullar ända fram till 40-talet var ju så att veven snurrade med spolen när du kastade. Jänkarna kallar ju dessa rullar för knucklebusters, så man kunde slå knogarna i veven. Men dessa rullar är free spool, så att när jag kastar eller när fisken drar ut lina så är veven still. Ska vi se då vad vi har med oss att fiska med. Vi börjar med de svenska betena. Den första svenska wobblen som tillverkades var en kopia på South Bend Bassorino. Och den hette Trolldraget. Ser ut så här. En hel kopia på Bassorino som tillverkades från alltså original Bassorino, om jag kommer ihåg rätt nu, 1915-16, jag kan ha fel. Men 1923 har jag hittat att Nils Linderholm började tillverka de här i Dalarna. Jag tror det var Insjön. Så 1923. Just den här kan vara tillverkad av annan än Nils. Kan vara tillverkad av företag i Rundvika faktiskt. Lite senare, men det är liksom ungefär samma. Det är också ett trolldraget. Här är likadant. Ett annat. Den här kallades för wobblespinnaren. Den såldes av Leidesdorf. Wobblespinnaren kallas det, men det är också en kopia. Samma storlek, lite olika färgsättning. Wobblespinnaren. Så då har vi 1923. 1924 kommer detta vackra draget. Blidöspinnet tillverkas i Stockholm. Riktigt tjusig markering eller märkning på skeden, telefonlur. Jag håller på att skriva en artikel om blidöspinnet, kommer jag skicka ut på Historiefiskarna på Facebook. Hela den historien har forskat fram vem som tillverkar den och sådär, och det har varit okänt bland samlare. Jag vet inte om det någonsin har liksom vetat vem det var, men jag löste den gåtan nu och det är jag jäkligt glad över. Blidöspinnet 1924 kom denna. Det är ju egentligen en kopia på en head-on vamp, lite större än den vanliga vampen, men riktigt fin. Sen här 1925-1926 ungefär så började Maurits Larsson sälja sina Spinnax. Kolla den här mörten.
ungefär 1925-1926. Maurits Larsson dog 1928. Om ni ser märkningen, där står Spinnax på skeden. Det här är ju då en mört med röda ögon. Som ni ser. Just den här är hyggligt skick. Den har en liten repa vid ögat där, men annars de är inte lätta att hitta. Men den här då, också en Spinnax. Deras tredelade gädda. Med plåtsked. Tyska dam. Som gjorde också drag under 20- och 30-talet. Kopierade båda de här dragen sen efter Maurits död 1928. Kom de med precis rena kopior på de här. Riktigt vackra drag. Jag har inte riktigt bestämt, men jag vet inte om jag vågar ens använda de här. Eller blöta ner dem. Det var de svenska dragen. Detta är ju bara få, det kommer ju mer grejer på 1900. Men detta är de, vad jag har kommit fram till, de 3 första wobblerna. Eller de fabrikörerna som tillverkade drag då. Det var ju trolldraget som gjordes av lite olika företag. Sen var det ju Blidöspinnet som bara gjorde. De gjorde bara denna, i denna färgsättningen också. Glasögon och så vit med röda detaljer. Och Spinnax då som började tillverka drag 1925-1926. Man är lite osäker där. De var på en mässa, Baltiska mässan tror jag var i Stockholm 1926, och visade upp sina beten. Så därför vet vi att de var igång 1926 då. Men riktiga fina detaljer. Hoppas det syns i kameran. Jag har en hel del andra amerikanska beten med mig också. Vi har bland annat den här, en ganska ikonisk Head-on Gamefisher. Head-on Gamefisher började säljas 1923. Den här Head-on 200. Just denna är lite tidigare. Skulle säga att denna är ungefär 1915-1916, men den här wobblen med lite andra krokupphängningar och sånt såldes till och med in på 40-talet om man missminner mig, så det var en ganska vanlig förekommande wobbler. Aldrig haft de här i vattnet. Det ska bli sjukt intressant att se hur den här beter sig. Och här har vi en Head-on Besser, en annan amerikansk wobbler i gäddkostym. Den här började tillverkas 1922. Har även en svensk kopia här. Lite annan krokupphängning och sådär. Den svenska kopian är garanterat tillverkad av Erik Sjöbergs fiskeredskap i Rundvika. Likadant detta trolldraget. Det är ju samma färg på dem och samma krokupphängning och sådär. 1920-tal, lite osäker på när på 20-talet. Head-on Vamp kom 1918, 1919 någon gång. Ouch. Det här är ju riktiga krigare, den ser ju för jävligt ut. Undrar ju vad den har varit med om. Och här, den här är lite rolig. Det är ju världens gladaste drag. Fluger Surprise, också ett amerikanskt drag. Den här, de här kom ju redan årtiondet innan. Det kom ju om det var 1914, 1915 någon gång. Men med glasögon så började de säljas 1923 med glasögon. Alltså vilket lyckligt drag, eller hur? Han ser så jävla glad ut. Den här kommer jag inte heller fiska med. Men det är många andra här. Vi har Crab Wiggler, Fish Reno,
från South Bend, Head-on Crab Wiggler. Vi har lite annan Besser, vi har Ted Poly Head-on också. Vill också tillägga att Leidesdorf, som var Sveriges första sportfisketillverkare, började ju 1861 eller 2 om jag inte minns fel. De började importera wobbler, amerikanska wobbler 1918. Och jag har läst att mellan 1919 och 1927 så var wobbler 90% av alla drag de sålde. Så att 1920-talet var ju verkligen årtiondet när spinnfisket blev mer vanligt. Fisket med wobbler blev mer vanligt. Och sen har vi denna speciella också. Head-on Deep Diver Wiggler. Som började säljas 1915-1916 tror jag, något sånt där. Men såldes ett tag in. Så dubbelkolla här. 1600 Deep Diving Wiggler 1914 till 1927. Ja, ska vi se om vi kan börja och firra. Wish me luck. Ska vi se då. Kasta av vassen lite där tänker jag. Som sagt, jag har ingen aning hur djupt det är. Sega är när rullen inte har linspridare. Att man får ju vara med tummen och styra lite. Eller med. Ja, nu ska vi se. Gammal splitcane-spö. Kort, ganska gött. Spännande. Hoppas vi får gädda, vet vi i alla fall. Åh fan, fisk direkt första kastet. Skojar du eller? Oj. Det är ju sjukt roligt. Det är en liten gädda. Han var glad han var i bässen. Ja, det kunde ju knappast börjat bättre. Inte heller van vid hur man siktar med den här rullen. Spöt rättare sagt. Linan som jag använder, silkeslina. Hade flyt och hittade faktiskt 3200 yards gammal fiskelina. Ny fiskelina från 40-talet.
Så det är också en cool upplevelse att fiska med. Den rör sig lite. Ja. Ja, funkar galant till mig. Det behövde kanske vara lite mjukare för att det skulle. Ja, det går ju faktiskt riktigt fint att kasta med. Action Rod. Detta spöt, gjort i Detroit. 20-30-tal. Kastar nog nästan bättre än detta när det är lite mjukt. Däremot känner jag att rullen glappar lite på ett annat sätt. Jag vågar spänna upp den lite. Ja, den glappar lite ibland. Den slår över lite konstigt. Nu tror jag att det kommer gå till skogen. Spänna lite till. Som du ser, den skeden där fram gör ju wobblen, eller gör ju betet till en popper. Däremot är det ju önskvärt, i alla fall när jag fiskar popper och sånt, att man har ett ganska styvt spö. För att kunna styra ytbetarna och sådär. Det här är lite för mjukt för att det ska optimalt. Jag kör några sista kast med tadpollen för att se då. Det är inte alls det jag siktar, kan jag säga. Där siktar jag. Det som är så roligt när man fiskar med så här gamla grejer man aldrig riktigt har sett innan. För det blir som en upplevelse, bara se gången och det är lite tyngre, lite lättare att kasta. Vilka idéer de hade förr liksom. Oj, vad den går i sidled alltså. Riktigt fint. Zigzackar den. Nu är vi tillbaka.
Alltså man kan tro att det är ett gäng elefanter framför mig, men det är det ju inte. Hör ni vad det är för något? Västergötlands landskapsdjur. Tranan låter sådär sjukt irriterande. Idag kommer vi köra gamla drag. Kommer köra ett nytt spö och ett äldre spö. Just för att slippa trassel, slippa det är mest slippa trassel och få lite längre kastavstånd ibland. Ibland krävs det. Så man fiskar av på ett bättre sätt. Min farfar och skogvaktaren på den tiden, de planterade in gädda här. Det fanns ingen gädda från början i de här sjöarna. Så planterade de gädda i sjön på andra sidan vägen och så spred den sig hit sen. Så kom jag ihåg här som barn att jag var med farsan och så trollade vi. Bonnatrollade, hade med rodde drag då efter båt. Så kom jag ihåg en kväll jag fick, det var ju stort på den tiden, då fick jag ju så här fem gäddor. Alla på en liten bomber. Vad kan det vara? Det är inte 15, typ 11 centimeter i regnbågsfärg. Och fisk! Jag har fisk! Fan vad roligt! Fruktansvärt kul! Kolla! Lilla gäddan! Ha! Då finns de kvar. Sjukt kul! Sjukt roligt! Vad glad jag blev nu. Apropå min farfar, jag fick tag i hans haspelrulle. Hittade jag hos farsan. Från 50-talet. Någon no-name. Köpt på järnvaruhandeln i Göteborg, vad det nu heter. Ja. Men en farfar, han kastade ut som vanligt. Fick han då hugg på sitt kaleva. Då kastade han spöt på marken och drog upp gäddan för hand. Om det var i denna eller i andra sjön fick han verkligen, nu våg, vet jag inte vad det är för våg, men fick en abborre på 1,5 på kaleva på det viset. Såg ni? Det var en gädda som i alla fall där. Lägg av. Gäller inte att vara för schyssta mot dem. Hur fan har du trasslat in det nu då? Så. Du lossar själv eller? Inte? Nej. Välkommen. Jag kan säga att det är lite lugnare faktiskt att fiska med den här utrustningen. Den är gammalt. Slippa bli arg och nu blir det sällan några jobbiga skatborn. Men det liksom håller på och bråkar. Fisk! Head on basser.
Ska du lossa eller? Inte? Nej. Drar vi upp dig här. Välkommen. Head on Basser. Kul. Jag tror att det finns mera här. Det var en smal stackare. Oh! Men du, lille vän, ännu mindre vän.